Här har vi några olika multikablar som vi har i lager. Den ena är från Tele till RCA, 8 stycken. Och riktigt fet kabel. Andra är XLR till XLR, 4 meter, också fet kabel. Och här är RCA till RCA. Också fet kabel, 3 meter är den. Den här är 4 meter. Hur många meter det här? Det vore bra om det hade stått 3 eller 4 meter. Vi får väl kolla på modellbeteckningen som står där. Där kanske vi har mer information.